3250, bestäm i prim, eller i bis, inte i prim, i bis, om, där är a där. I är lika med 2x upphöjt till 3, subtrahera med 12x, dividera med 3. Så har vi i prim är lika med 3 multiplicerat med 2, eller 6x upphöjt till 2, alltså 3 minus f där, för den. Subtrahera med 12, dividera med 3. 3 gör man inte så mycket. Ni kan göra på det här sättet också. I är lika med 2x upphöjt till 3, dividera med 3, subtrahera med 12x, dividera med 3. Så att ni kan, ja, ni kommer att se att ni får exakt samma. Jag gör dem parallellt då. Okej? Så i prim är lika med 6x upphöjt till 2, dividera med 3, dividera med 12, dividera med subtrahera med 12 dividerat med 3 är 4. Så har jag bara 4 där kvar. Här nu då, som jag har gjort innan, då kan man faktorisera här. 3 till exempel, så har du 2x upphöjt till 2 subtraherar med 4. Dividerat med 3. 3 försvinner ju. Som det står där. Och den här blir 2 också. Så ni får exakt samma. Så vår i prim är lika med 2x upphöjt till 2 subtraherar med 4. I bis nu då, då blir det 4x bara. Konstanten blir 0. Så vi tittar om vi kan göra b också. I är lika med 3 dividerat med x upphöjt till 2. Eller i är lika med 3x upphöjt till negativ 2. Så i bis, nej i prim, förlåt, i prim, ja, det här är negativ 2 gånger 3, så negativ 6. Alltså negativ 2 gånger 3, negativ 6, x upphöjt till negativ 2 minus 1, det blir negativ 3. I bis, nu är det rätt. Negativ 6 multiplicerar med negativ 3. X upphöjt till negativ 3 upphöjt till negativ 3 minus 1, så negativ 4. Så i bis är 18x upphöjt till negativ 4. Så om vi svarar nu i prim, om vi svarar utan vad heter det? Negativ exponent, så har vi negativ 6 dividerat med x upphöjt till 3. I bis så har vi 18 dividerat med x upphöjt till 4.